Ja. Tim Sandberg, Tingsryd. Seriepremiär, den tredje ordningen, nu, senaste tre åren du står har vi räknat ut. Mm. Första gången var det med SSK för tre år sedan. Vi lugnar oss med matchen idag, utan vi börjar där. Vad hade vi backat bandet tre år? Så det täljer, vad var det tankar om den säsongen som var? Oj, ja, känns som att man har pratat om det 100 gånger, men förstår du. Det är klart att det var en fiaskosäsong rakt igenom. Vi fick inte ihop det alls, från ledarmässigt och klubbmässigt, hela vägen ner till sista spelare. Och, ja, det gick väl så dåligt som det kunde gå, helt enkelt. Och det är kul för SSK att de är tillbaka i Allsvenskan. Väldigt glad att de gick upp förra året och är tillbaka i alla fall där de ska vara. Så att, den säsongen har jag väl lagt bort för länge sedan, kan jag säga. Men klart att det var en fiasksäsong och det var jättejobbigt att vi åkte ner då. Nej, man flesta har nog försökt att lägga sig tillbaka om sig. Ja. Ja, nåväl. Sen hamnade du i Huddinge då. Mm. Berätta lite snabbare om den säsongen förra året här. Nej, men jag kände väl att jag inte ville sticka utomlands. Jag fick ett bra erbjudande om att plugga. Och då var jag tvungen att vara kvar i Stockholm och valde helt enkelt det. Kom till Huddinge med Niklas Falk. Hade en väldigt bra säsong där. Där samtidigt pluggade fortfarande 150% fart och jobbade 100% och spelade hockey. Så att, det var en bra säsong. Bra för psyket. Kanske inte lika bra för hjärtat. Men så här i efterhand är jag väldigt nöjd att jag tog den säsongen och valde det beslutet. Ja, du känner att du har vuxit som människa liksom det året? Ja, absolut. Och sen framförallt att man kan trygga sin framtid efter hockeyn när nu den tar slut. Det får man ju se sen, men jag hoppas att jag kan spela länge till och känner mig väldigt fräsch och har nog aldrig varit så taggad på en säsong som den här. Mm. Det låter som kloka tankar. Yes. Och du stod i seriepremiären då också, du var mot SSK. Mm. Och nu var du mot SSK igen, fast i Tingsryd då. Yes. Så då är vi här. Då berätta lite om matchen idag då. Ja, vi visste att SSK skulle komma hit, spela väldigt tajt defensivt. Visste kanske inte att de skulle komma ut så hårt som de gjorde. Tycker att vi stod lite på hälarna i början också och tyvärr inte suger åt oss den energin som vår fantastiska hemmapublik idag bidrar till. Ger väl bort i alla fall de första 10-11 minuterna innan vi får ett powerplay där och tar väl över lite i första perioden sen. Sen är det ganska väldigt jämn match där vi tar mycket utvisningar. SK tar också mycket utvisningar och de gör ett bättre jobb i den spelformen idag och jobbar tyvärr, tycker jag, hårdare än oss och vinner välförtjänt. Mm. Er försäsong, hur har den sett ut? Nej, det har sett som en försäsong brukar se ut, lite upp och ner. Men jag tycker ändå att vi har haft en uppåtstigande trend. För en egen del har det känts bra, tycker jag att laget vi har sista matcherna här, när vi har spelat bra, riktigt bra ett par matcher, så tycker jag att vi verkligen har visat intentioner till att vi kan vara ett topplag. Sen gäller det att plocka fram det och det tycker jag inte att vi lyckas idag. Mm. Vad har ni för målsättning i år då? Vi har faktiskt inte satt någon tabellmålsättning, men självklart vi vet att kan vi hålla ner målen bakåt på 1-2 per match i snitt liksom, över en hel säsong och vet att vi jobbar hårt varje dag så tar vi det match för match och sen får vi se var vi hamnar någonstans. Mm. Ja, men önskar jag ett stort lycka till med det. Ja, tack så mycket. Tack.